pizza, någonting. Vadå, nu försvann ju du. Ja, precis. Det är helt okej. Nu ska jag visa någonting som vi ska lära oss idag. Så att du ska få se hur vad det är vi ska lära oss är för någonting. Okej? Okay? Mm. Lek fotbollen, Kim. Det är bra. Så nu slår du på mitt overlay igen så ska jag visa dig någonting så får du titta lite grann när jag gör det. Okej, för vi ska göra någonting, vi ska lära oss att röra oss lite grann på kartan på ett smart sätt, okej? Okay? Och idag ska vi spela Sniper, så den kommer jag välja. Vi kommer att hjälpas åt idag, men först vill jag visa er det här för att det här är så svårt att bara säga exakt allting. Mm-hmm. Men vi ska lära oss att, det vi ska först och främst göra det, vi ska fortsätta göra det som vi gjorde igår. Du vet, vi denia våra egna creeps, vi slår på de andra creepsen. Och idag ska vi ska spela mot varandra så du behöver inte bli störd av de andra gubbarna. Ska spela mot varandra? Jag trodde du skulle liksom hold my back. Det också, men jag ska visa er det här. Så den här gubben har också en sån här spell som, kommer du ihåg när man läste på dem? Bara stå på ability där, det kanske är svårt för dig att se. Ja, det var lite smått. Ja, men det står point target. Ja. Det blir en sån här jag ska skjuta. Mm. Och idag ska vi lära oss. Alltid. Nej, på den blir det. Sen har den faktiskt bara, den här gubben har bara en magi som den kan använda. Mm. De andra två är passiva. Det betyder att du kan skilla dem om de blir bättre. Mm. Men det är aldrig något du behöver trycka på. Visst, så det händer av sig självt? Det händer av sig självt. Ja, sånt gillar ju jag. Ju mindre knappar desto bättre. Yes. Så nu ska jag visa er några saker som kommer att gå ganska fort här. Sen ska vi prova dem själva. När creepsen kommer så kommer de att mötas precis mitt i här. Mm. Och om du har det här med fog, då blir det ju mörkt här uppe. Mm. Vi vill att creepsen ska mötas här. Hur ska vi lyckas med det då? Jo, vi ska blocka dem. Vi ska stanna våra creeps. Och det här är någonting som tar flera år att lära sig. Men vi ska börja träna på det igen. Sen ska vi titta på en annan sak. Och det är det faktum att de här runorna som spånar. De spånar ju varannan minut. Och vi vill ju inte förlora experience. Så jag ska lära dig hur man taktiskt gör. För att både kunna gå och titta vad det är för runor. Och inte förlora experience när man går iväg. Nu ser du på klockan här uppe. Den är på noll. Och då kommer jag. Nu använder jag höger knapp och stopp. Det här kan man göra på många olika sätt. Men mitt mål är alltså att hindra de här creepsen från att gå genom att gå framför dem och stoppa gubben så här. Men vilken var stopp? S på tangentbordet. Jaha. Och jag klickar. Nu jävlar, det här är inte min dator. Men då ser du. Då fick jag dem att mötas här. Ja, det fick du. Och då är high ground advantage kallas det här för. Mm. Det betyder alltså att det blir lättare för. Men jag gjorde ett misstag. Vad är det? Att tornet börjar skjuta på mitt på creepen. Och vet du vad som händer då? Då blir ju waven pushad ändå. För tornet skjuter ju jättehårt. Så det där gjorde jag för hårt. Jag gjorde det för bra helt enkelt. Så de kom för nära? För nära, precis. Och då börjar tornet skjuta. Mm. Okej. Okay. Mm. Men då kan jag göra så här. Då är taktiken att jag försöker snabbt trycka in dem i tornet igen. I hans torn. Mm. Titta här nu kommer den här waven. Och den kommer ända upp i tornet. Vilket betyder att då kommer snart waven att komma tillbaks. Och vi ska kolla på klockan nu, för det, kommer du ihåg vilka tider som jag sa att runorna spånar? Typ hel. Ja, på 2, på 4 och så vidare. Så precis innan vi har nått 4. Titta också vad jag gör nu, för nu kommer vågen igen här. Då stannar jag här. Försöker inte ta för mycket skada. Tills mina creeps kommer, kolla. Jaha, så då kommer de dit. Jag skjuter inte tornet på dem. Och då har jag fått fördelen igen. Men vi håller koll på klockan. För dels nu står jag nära mitt torn. Mm. Det är svårare att komma från en annan lane och döda mig nu, eller hur? Mm. Eftersom jag har skydd av tornet. Ja, för står jag innanför tornets range, då får jag extra armor också. Vad betyder armor? Typ skydd. Mm, mot vad? Magi. Nej, precis, skott. Mot skott. Nu börjar vi närma oss tiden här. Så nu använder jag min Q på creeps och allting. Mm-hmm. För att trycka ut den här waven. Mm-hmm. För då vet jag att jag får de där creepsen och jag är med på expen fortfarande. Och då kan jag börja röra mig. Han gick lite före. Har du använt din Q? Ja. Och titta nu. Viper gick också. Men han kommer gå miste om, eller nu går han inte miste om expen för att han skyndade sig tillbaka så han klarar sig ändå. Men mitt syfte var att jag pushar ut waven
Så att det inte finns några creeps som jag förlorar. Och det är motståndarens creeps det handlar om då. Jag vill inte förlora experience för motståndarens creeps. Nej, för dem. Så de trycker jag ut vid den tiden. Mm. Det är en sak. Mm. Som vi ska tänka på. Så vi kan gå och titta de här runorna. Och det är inte det viktigaste om vi får dem eller inte. För bara vi vet vilken runa det var, till exempel. Eller om vi vet vem som fick runan. Så har vi tillräckligt med information för att kunna ge den till vårt lag. Då kan vi säga så här, bara fått den här runan. Är du med? Ja, mm. Då har du sett det. Eller så går du till en sida, för det kommer bara en runa på en av ställena. Det kommer inte på våra ställena. Och så ser du, här är det ingen runa. Då kan du berätta det för ditt lag. Okej, det finns ingen runa här. Så att den är botten. Mm. Och så vidare. Så det är det vi ska göra till att börja med. Och då ska vi även få med någonting som heter lite harass här. Det är därför vi ska spela mot den, för att det blir lättare för dig att förstå det här då. Så, en annan grej vi ska göra är att vi ska försöka hålla vår motståndare lite skadad när vi står i mitten här. Så att vi skjuter på våra egna creeps, kommer du ihåg? Ja. Denia. Vi skjuter på motståndarens creeps. Mm. Och sen, när vi har tid, då skjuter vi ett skott lite då och då på motståndaren också. Och nu kommer det börja bli svårt, för så fort du har tryckt på motståndaren, då kommer dina motståndarens creep och slå på dig. Så du kan inte bara hålla höger knapp på han så här. Kolla här. Mm. Kolla vad som händer med creepsen då. Mm. Nej, jag gjorde det inte bara för det. Iväg. Men jag får gå upp hit och visa dig. De måste vara inom. Om jag står så här och så trycker jag på han. Ser du? Då börjar han skjuta på mig istället. Mm. Så det går inte. Utan det man vill göra är att man försiktigt, när man har chansen och titta om jag gör det under tornet, kolla vad som händer då. Då skjuter allihopa på mig. Ja, så det kan jag inte göra. Nej. Så nu ska jag komma tillbaka till dig. Och nu ska vi prova att spela mot den. Så nu kan du starta din slav overlayet igen. Mm-hmm. Nu ska vi se. Om det är du som blir... Mm. Då kan du gå längst ner där nere på något som heter Edit. Så är det längst ner? Mm. Ser du där nere så Edit. Här är det. Ja, en bit upp till. Där. Ja, tryck där. Och sen så väljer du Game Mode en on en. En och en solo mitt, det tredje nerifrån. Där. Yes, skitbra. Och sen okej. Okay. Och sen trycker du start. Tack så mycket Ninja PF, 39 månader sub. Treårsgräns. Fan länge. Det är väldigt länge. Så nu tycker jag att du provar den här snipern. Mm. Och det är en agility hero. Vad betyder det? Hoppa, springa, zigzag och sånt. Mm, den skjuter fort speciellt. Den är på nedersta raden. Sjätte från vänster. Där ja. Nej. Där. Kör. Här. Mm. Och jag kunde inte välja samma, så det var ju som det var. Då jag väljer bara... Nej, men vad fan fick vi bota den då? All right, då var det här fel. Hur backar? Ja. Hur backar jag då? Längst upp till vänster. Jag startar en lobby av. Så går du på den där disconnect längst ner till höger. Bra. Det vi gör nu är att vi försöker komma in i samma game och jag lyckades starta med botar. Typ på play dota. View lobbies. Finns det en som heter Ost. Och sen så går du in till höger där. Eller nej, gå till vänster. Det är nog så vårt att du ska. Så här? Ja. Är vi rätt nu? Nu är vi rätt. Då provar vi igen. Du behöver inte göra någonting nu. Nu är det jag som har lobbyn liksom. Aha. Bra. Nej, du gjorde inget fel. Jag informerade dig fel. Mm-hmm. Du kommer hinna göra fel, det är lugnt. Okej. Okay. Vad är din sniper? Mm. Ja,
Jag måste försöka tänka vad jag ska vara för gubbe som gör lagom jämnt. Nu är du en sniper. Så du är längst ner på den här listan här, så finns det någonting som heter Wraithband. Kolla här. Ja. Längst ner på listan finns något som heter Wraithband. Den tredje från den bruna skorna. Här? Ja. Den här? Mm. Ta den och sen så tar du höger knapp. Och sen tar du de där träden där rätt ovanför nästan. Höger. De ja. De. Nej, du hinner. Du får starta koppen som du gjorde sist. Sniper. Heter jag fläskkorvsfoarien? Mm. Då startar du shoppen och sen har du på starting items där uppe. Här. Prepare for battle. Starting items, så har du den, den där. Den här. Har tagit den nu? Yes. Sen går du ner och ställer dig nedanför tornet. Men är den tagen? Nej, höger knapp måste du trycka på. Mm. Stäng koppen. Så går du med höger knapp, vet du. Och du kan skilla den som heter Q hos dig då. Din första skill, kom du ihåg vad man gjorde när man skillade upp? Den där plussen som finns där. Jag trycker på den, ja. Den? Ja. Sen går du ner, ner framför creepsen. Där de kommer spåna, kom du ihåg? Ja, vart kommer de då? Höger upp. Här borta. Mm. Of course! Jättelångsam den här gubben. Ja, lugn nu. Gå inte för långt nu, för nu kommer creepsen att spåna ungefär under tornet där. Och nu ser inte jag några donationer där tyvärr. Men vi läser dem efter. Vi läser dem efter, så är de supertack för donationen. Creepsen kommer komma nedanför till vänster, Majt. Under dig. Här. Mm. Och det kommer ihåg S. S var stanna. Och så går precis framför dem. Mm. Jag skulle ha ställt mig lite närmare dem. Neråt kommer de komma från. De kommer från byggnaderna. Härifrån. Mm. Där kommer de. Ja, men prova att stoppa dem som är bakom. Prova. Nej, jag har tappat allihop. Jag har tappat allihop också, så det är rättvist. Men alltså, det där var ju jättesvårt. Ja, det är jättesvårt. Gå med creepsen. Så nu går vi in på det här då, att du ska få... Du ska försöka träffa dem. Eat lead. Och denia dem. Eat lead. Hur går det? Jag vet inte. Bra! Snyggt! Grym du är! Vad händer nu då? Jag skjuter på dig. Då måste du backa undan. Eller slå tillbaks. Du har ju din Q, och jag gör det för att du ska få lite mer upplevelse av hur gubben funkar. Du har ju din Q som du kan lägga. Om du kastar den på fötten ungefär där jag står, då är jag tvungen att backa. Ser du? Så där långt. Nu måste... Här blir jag slåad. Och du behöver äta träd. Nu är det många moment samtidigt. Äter du inte träd nu, då kommer du, kommer du dö. Vad trycker jag på då? Fyra? Mm. Om du nu klickar på, du måste vara med och skilla upp dina skills samtidigt också. Mm-hmm. Och din andra skill gör att din gubbe skjuter längre. Och din första skill gör... Är det din, vad säger jag? Precis, din W-skill gör att din gubbe skjuter med stuns. Och din... Gjorde jag på det? Ja. Har du ett träd? Ja, du kan göra fler till och med. Ser du, nu får du ner mig i liv här. Då äter jag ett träd. Vi kanske ska... Vi tar det lite lugnt, men... Kommer du ihåg den där timingen som jag pratade om? Vadå? Om du kollar nu... Nu har det gått 2 minuter av matchen. Mm. Nu är timingen lite off, för att... Nu har det gått 2 minuter och 13 minuter av matchen. Så finns det en runa, då kan någon annan ha tagit den. Ja. Men om du kollar på läget nu... Nu har du inga creeps som kommer att dö. Mm. Och nu har mina, jag står och slåss mot dem i tornet. Så jag skulle kunna gå. Nu går du och tittar vad det är för runa. Är du beredd? Mm.
Och det här är för att du har använt in den här Q-spellen som Waven har ryggt här. Och där fanns det inga runa. Nej, men då vet du det. Mm. Då har du kvar den invånaren. Och nu hinner du tillbaka, då förlorar du ingen experience. Försök att inte röra dig så här nära Creepwaven. Nu ska vi testa någonting annat. Jag har en magi. Som om du står stilla när jag har lagt den på dig, då kommer du att frysa till is. Mm-hmm. Yes. Då ska jag kolla på så här hela tiden. Nej, du måste gå ut ur den. Du kan inte gå fram och tillbaka. Du måste gå ifrån första smällen. Mm-hmm. Och den ser ut så här. Nu fryser du till is. Spring! Yes. Och då var det frusen till is, ser du. Mm-hmm. Och då skulle jag kunna slå ihjäl dig. Men nu vet du hur den spellen funkar. Så när du får den på dig, då springer du tillbaka mot ditt egna torn. Okej? Okay? Mm-hmm. Nu vill jag att du när nästa wave kommer här, då vill jag att du lyckas skjuta något skott på mig också, utan att alla creeps springer på dig. Är du med? Du skjuter något snabbt skott på mig och sen slutar du. Ja, det är bra, jättebra. Och där måste du ha koll på ditt liv, va? Så att inte du hamnar i en duell med mig som du förlorar på grund av att ditt liv tar slut. Är du med? Mm. Har du tagit något träd? Nej, bra, du har koll. Nu börjar rulla på det här, Marit. Va? Grym du är. Ja, man bara ska stå här på ett ställe och försöka att klara sig. Ja, men det, nästa kommer snart. Vi ska bara göra oss säkra på att vi förstår de här momenten. Jag har 3 magier på den här gubben. Den ena gör... Nu fryser du ut is igen. SMS har ingenting med Dota 2 att göra. Du borde veta bättre. Bra, nu gör vi så här. Vi tar en paus och så ska vi kolla på en sak. Nu kan du ta upp min... Titta först på vilken experience du har. 4,2. Så kan du slå på mitt overlay där, så ser du vad jag har. Måste du först tabba ut. Marit måste lära sig att streama samtidigt. Det är väl det som är problemet för henne just nu. Så kan du slå på mitt overlay. 5. Mm. Och nu har jag såklart tjuvat till mitt levels för att jag ska förklara det här för dig. Och då beror det på några olika saker. Mm. Framförallt så beror det på hur många creeps utav dina egna som du har skjutit ihjäl. Hur många har du skjutit ihjäl där? Det står där. Var står det? Högst upp till vänster. LHDN. LHD är hur många du har skjutit av mina. 4. Och det andra är hur många du har skjutit av dina. En. Jag har skjutit 13 av mina. Det känns som att jag har skjutit många fler. Ja, men du måste ju få sista träffen med. Det är det som är. Det känns som att jag har skjutit många fler. Ja. Jag har skjutit 13 av mina. Och då hindrar jag dig från att få experience genom att göra det. Ja. Och det är därför som jag har mer experience än dig. Och då kommer vi in på det här med timings. Som vi ska prova sen när vi spelar tillsammans. För det som kommer hända nu är att jag kommer få level 6 före dig. Mm. Och vad händer då? Då får du den här stora bomben. Precis. Och om jag kan få den före dig, då kommer jag kunna döda dig. Vilket jag inte kan innan. Rent tekniskt kan jag inte det. För jag lägger mig in den här isen och då bara springer du. Då kommer du alltid att komma undan. Mm. Så vi ska fortsätta spela nu. Och sen så ska jag visa dig vad jag får för magi då. Och visa dig hur jag dödar dig. Och sen så ska du få prova att döda mig. Och sen ska vi prova att spela tillsammans. Och då ska vi prata lite mer om hjältarna och hur de hör ihop. Okej? Okej. Du får gärna försöka överleva såklart. Men bring it on. Så det är som på fotbollen. Vad sa du? Vänta, jag måste vänta. Jag bara klickar i bild så kommer du in. Men du, vänta. Du måste byta overlay där så de får se dig. Måste ju tabba ut igen. Snyggt. Vänta. Och sen måste du skilla. Du har inte valt en skill här nere, Marit. Här? Mm. De ska aldrig stå sådär, men nu är det pausat. Nu kör vi! De ska du skilla upp så fort som du kan. Om det inte är så att du typ vill vänta och se hur du tror att matchen blir ifall att du ska välja någon annan. För du kan aldrig ångra det du har skillat. Of course.
Och nu har det varit lite för långt utanför experience range, så nu har jag hunnit fått level 6 innan du är ensam och får level 5. Du dog. På en gång. Ja, men jag ville visa dig. Och det där är timings. Och det kommer vi att spela med också när vi spelar tillsammans. Så blir det ännu viktigare. För då kan ju jag ha någon i mitten som stör dig så att du inte ska bli level 6. Förstår du? Ja. Nu tepar du tillbaka till mitten så ska du bli level 6. Så ska du få se hur din kombination ser ut. Hur tepar jag på ettan? Nej, det ser du ju på bokstaven där. Vad det är för bokstav. För du har ju... Det är in, ja. Men vad är det här då? Den, ja. Ja, men det är ju en etta. Nej, det är ju många du har. Ja. Och sen då? Mm. Trycker du så va? Här? Ja. Den känner av att du är nära tornet då. Mm-hmm. Så nu går du fram och se till att få din level 6. Och nu använder du inte din magi, för nu är det timing igen. Du vill gärna ha kvar din magi så att du kan döda mig när du väl blir level 6. Är du med på vad jag menar? Mm. För det handlar också om spelet, om att man planerar hur man ska göra. Trycker. Jag tar en till på Qt. Alltså en till på din första spel. Levla upp. Nej, levla upp. Let's have a go at it. Men bli inte för fokuserad på dina egna, för du vill ju ha motståndarens creeps också, va? Är du med? Ja. Och försök att håll kameran så att du ser vad som händer. Nu slår tornet på dig. Bra. Men hur långt når du det tornet då? Ja, alltså så länge som den är inom range... När den börjar skjuta så kan du springa hur långt som helst. Om den bara får iväg skottet så kommer den alltid att träffa dig. Förstår du? Mm-hmm. Och du behöver hålla dig lite närmre waven när den dör. Så att du får experiencen. Run and gun! Men varför så fortsätter jag? Det är nästan som att jag har något fel i huvudet. Miss! Varför? Du måste vara noggrann här. Shoot 'em up. Det är rätt tänkt. Nu kommer du få level 6 här snart. Gå längre fram, annars så kommer de där creepsen att dö och du får inte experience där någonstans. Nu har vi ut level 6, nu kan du skilla din ulti. Vadå? Den fjärde spellen. Den där? Japp. Hur funkar den då? Ska vi läsa på den? Mm. Om du trycker... Vad står det för ability type? Högst upp. Under target. Unit target, ja. Så du måste trycka den på mig. Och nu ska du försöka trycka Q på mig. Där jag står. Och sen så trycker du den där R. Så ska du få se hur din gubbe gör. Bra! Dog du då? Mm, då låg jag. Nu är det lite liv så att det var lite därför, men bra jobbat. All right, då ska vi ta och hoppa in i ett co-game. Nu blir det spännande. Det här kommer vara väldigt frustrerande, tror jag. Nu ska vi se. Om man kan spela, jo men det kan man. Jag gör en lobby igen, så vi trycker bara på accept. Jag vet inte fan vad det där är. Det blev väl vinterspelet nu? Ja. Jag måste starta om Dota. Kolla om du åker, eller var du inte tvungen att göra det? Nej, det vet jag inte. Nej, vänta och se. Inte vad jag kan se i alla fall. Du, medans vi, jag var tvungen att starta om. Jag ska bara kolla vad det var för någon hälsning vi fick där, så att vi inte missar den. Ja, just det. Mm.
Då ska vi se. Mac Attack, sniper bäst. Här har ni till en mango eller på branches. Shoutout till Plingus som studerar och tar in varje tips med fantastisk vetgirighet. Bra Plingus. Plingus. Snyggt jobbat och tack Mac Attacks. Jag var tvungen att, jag hade inte tillgång till min teknik så att. Den har jag. Men du kan ju inte med den. Av någon anledning så var jag tvungen att göra en update. Kan du kolla om du vill göra en update också? Hur ska jag kolla? Stäng spelet. Längst upp till höger. Här. Om det där hade varit höger så. Ja. Här. Så det var ju rätt. Och sen så går du ner på Steam där igen. Och sen så tar du start. Alltså play på roten där. Där. Och play. Ja, det var en uppdatering. Du är inte på wifi så att du är wifi. Jag är wifi, då går det fortare. Övningsköra med sin fru eller med sin man. Ja, det kan väl aldrig gå bra, eller? Hej. Eller vad tror du själv? Nej, det måste vara svårt. Alltså, jag förstår ju fortfarande inte hur du har fått körkort till exempel. Du kör ju mycket bättre än dig. Jag kör mycket mer kanske, men jag petar näsan just nu. All right, play game. Nu blir det co-op. Vad heter det? Co-op. Okej. Okay. Co-op? Jag kommer starta en sån lobby igen, så du går in och hittar lobbyn. Är det osten? Vad säger du? Är det osten? Ja. Och då joinar du slottet bredvid mig. Här? Yes. Du spelar en gubben som heter Sniper. Vad ska jag trycka nu? Nej, nu kör. Är du beredd? Ja. Innan vi börjar här, kan man pausa här tror jag. Går det så här säkert att jag är host? All pick. Nu är det paus. Går det pausa? Nej, varför gjorde du inte det för? Ah, ja, whatever. Om du tar den där sniper. Den så. Jag var förut. Och du tar den. Yes. Då ska jag välja grejer här nu då. Ja, och då tar du den Wraithband längst ner. Den där? Nej. Den. Och sen träd. Ja, höger knapp. Och sen träden. Och den. Har jag tagit det nu? Yes. Och nu ska vi gå topp, du och jag. Och topp, det är den linjen som du ser. Den är rätt uppåt. Ska jag klicka på den då, eller vadå? Man behöver inte markera, det är om man spelar i en pub och inte känner någon, de man spelar med så vill man ju visa att här tänker jag gå. Okej. Är det en massa andra med nu? Nu är det massa botar med, nu är det ett helt game. Sniper. Nu ska jag pausa. För nu ska vi börja titta på lite grann hur, alltså till och med datorn förstår det här, men vi förstår inte allt det här. Men, Dota är ju... Det finns ju ett sätt att förklara hur Dota spelas. Alltså vilka hjältar man väljer när man spelar. Mm. Och det behöver man kanske inte förstå när man spelar alltid. Man behöver förstå det när man tittar på ett game för att få en liten hum av det. Mm. Och då kallas det position 1 till position 5. Ja, det har jag hört talas om. Yes. Mm. Och vad betyder då det? Det betyder hur mycket creeps får de gubbarna skjuta. Aha. Den som har position 1 får skjuta flest och den som har position 5 får skjuta minst. Därför att position 5 och 4 det är supportposition. Och de gubbarnas jobb är att se till att det går bättre för de andra tre gubbarna som är position 3, 2 och 1. Och de kallas för cores. Och core betyder alltså att det är, ja, att de är viktiga. De är Nu är alla gubbar viktiga så det är lite missvisande, men värt att veta. Om man går topp så spelar man oftast en position som är
Inte ett eller två. Okej. Okay. För att topp är det svårt. Du har ju hela skogen där som du kollar på minimappen. Mm. Som de kan gömma sig i och komma in och attackera dig. Mm. Så den lanen kallas för offlane. Det är alltså den lanen som är svårast att gå till. Är det den rakt fram? Den, nej, det är den rakt upp. Top lane. Jaha, upp här? Yes. Den andra kallas för mid lane. Ja, ja, ja. Mm. Mm. Och den sista då blir easy lane. Eller, ja, vi kan säga easy lane. Det är den där nere alltså. Ja. Mm. Och easy lane, dit skickar man den hjälten som behöver mest guld och experience. För det är lättast. Mm. Mm. För där kan supporten hjälpa honom väldigt lätt. Mitten skickar man också en hjälte som behöver ganska mycket experience och guld. Okay. Men där får man inte riktigt lika mycket hjälp. Och topp får man minst hjälp. Varför får man minst hjälp? För att man lägger oftast upp det så. Jaha. Det är alltså en uppställning. Jaja. Man kan gå tre stycken topp också och hjälpa dem, den hjälten mest. Mm. Men nu pratar jag om standarduppställningen. Ja. Om man tittar på S4, han spelar top lane. Mm. Så han får sällan hjälp och får vara där uppe och jävlas väldigt mycket. Okay. Mm. Och den rollen är otroligt viktig för resten av matchen. För att om du har en person som är uppe i topplanen och är där och stör, då måste supporten från motståndarlaget vara där också. Jaja. Mm. Mm. Och om man kan lyckas få supporten att vara på topplanen, då får mittlanen det lättare eftersom supporten inte kan gå dit och störa han. Mm. Är du med? Mm. Så hänger lanesen ihop topp och mid. Mm. Och mid, om den lanen vinner väldigt hårt, då kan det hända att offlanen måste sticka dit och hjälpa till. Så lanesen hänger alltid ihop. Och man kan tänka sig så här, ja men vänta nu. För man kan också gå till skogen och farma utan att vara i en lane. Men går du till skogen och farmar, då har du ingen presence på kartan. Det är ungefär som att, du vet, om du har en forward som alltid springer och försöker ta bollen av backarna i fotboll. Mm. Även om de aldrig lyckas så måste de alltid vara försiktiga med hur de passar. Ja, ja, ja. Mm. Lite så jag jobbar. Precis, så man måste forechecka. Men vi ska gå topp och det ska vi göra bara för att de här botarna är dumma i huvudet. Så vi får vara i fred så vi kan träna på det vi ska göra. Du ska skilla din Q. Och du ska ta alla creep kills. Jag är din support. Vad då skilla din Q? Din Q, det är alltså ett, de här plussen. 1, 2, 3, Q, V, E. Q är den första skillen. Den ska du skilla, alltså plussa upp den. Mm. De hänger ihop så, som man brukar säga så. Mm. All right, kör! Var skulle vi gå nu då? Uppåt. Vi ska gå topp. Och jag är den här damen. Som springer med nu. Hoppas att vi får gå hit själva. Och nu ska vi se till att vi får lite kontroll över kartan. Så vi ska gå upp. Hela vägen upp till första runan här. För att de här bounty-runorna, kommer du ihåg dem? Det är de som ger guld och experience. Som också spånar varannan minut. Här spånar de. Den ska vi ta. Den ska du ta. Så vad behöver vi akta oss för nu då? Om vi tittar på hur kartan ser ut. Så står vi på ett, nu står vi på en high ground position. Så vi ser ganska långt bort här. Skilla ditt plus. Plussa på din första skill nu så att du har gjort det. Bra. Så vi ser ganska långt bort här. Och vi ser också ganska långt neråt om du kollar neråt. Mm. Ser du det? Mm. Hade vi, om vi ska vara oroliga för någonting, det är att motståndarna kommer, om du tittar ännu mer neråt. Att de kommer därifrån mörkret. Yes. Så därför, så när vi kollar nu, då har vi koll på minimappen så att vi ser att ingenting dyker upp på kartan där. För skulle de komma nerifrån så kan vi fly. Titta på min gubbe. Mm. Då kan vi fly upp tillbaks. Och oftast när man flyr vill man fly tillbaks till ett torn. För under tornet har man en fördel eftersom det är väldigt svårt att slåss. Nu kan jag ta den här. Nu tar du den. Ser du, nu kommer han här. Lägg din Q på han. Och sen slår du på han. Bra, fortsätt, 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 fortsätt. Bra, Marit, vi har den! Och en till, en till, en till!
And it's already icing over. Attack! Jag når han inte. Nej, vi får ge oss. Kom, kom vänster. Into the breach. Där var du redo. Det kostar oss att vi förlorar lite experience i lanen, men det får vara värt det. Så nu går vi upp till lanen topp här, och lanen topp ser exakt lika bra att du var med förresten. Du fick till det där bra. Här har vi någon. Ja, men nu, vi ska inte kriga för mycket nu. Nu ska vi vänta på läget. Så nu ska vi försöka att slå bara sista slaget på creepsen och denaja mycket. Så att waven kommer neråt till oss, så att vi får alltså creepsen närmare våra torn. Så jag kommer denaja, för jag är din support. Jag behöver inte ha några kills. Och du försöker få creep killsen, okej? Easy shot. Missa inte creep killsen nu. Och så backar du undan. Följ med wavens fart. Ser du, nu har vi redan nu dragit ner en bit. Men se till att skjuta på dem så att du får last hitsen nu också. My spotter guides me. Ja, det är bra. Nu kan du skilla upp din tredje skill då, älskling. För den gör att du skjuter längre. Behöver du inte vara lika rädd. Försök att skjuta så att du får sista skottet. Så ja. Ett tips är att du trycker på stopp, alltså tryck på S. Och sen när du tycker att det är dags, då trycker du på creepet. Då vet du ju ungefär hur lång tid det tar nu för att skjuta, eller hur? Fokusera bara på att ta motståndarens creeps. Så tar jag de andra. Bra! Exakt så! Nu kommer han, vi tar han, frys han! Kan lägga en till lite längre bort så att du, där du tror att han springer. Jaha, för den här följer inte med liksom. Nej. Vill du lägga en till här? Det har varit ingen bra, men det gör ingenting. Jag jagar bort han så kan du fortsätta att ta creeps. Så är det. Nu, jättebra. Nu kan du trycka på Q igen så du får med på Q. Eller alltså, markering gubbe. Oj, backa. Här inne i skogen finns det en affär, kom. Jag vet inte vart du är. Kom, hit dig. Här är jag. Är du nedanför? Vi kan kolla på lilla kartan. Jag kan blinka på lilla kartan. Var är det här borta? Ja. Så. Här finns det en affär. Tryck på den. Och sen så där inne. Tryck på affären. Här. Där inne finns det skor att köpa de bruna. De här? Mm. Höger knapp. Jag köpte dem också. Nu kommer vi att kunna gå lite fortare. Har jag köpt dem nu? Ja, kan du komma ut hit igen. Än så länge tar det lite för lång tid allt du gör, men det får du lära dig bara sen. Så vi inte förlorar för mycket experience. Mm-hmm. Nu vill jag att du beräknar... Vi kör på han. Kom. Skjut på han. Vi måste skjuta på han. I'm not ready. Det är tower dive! Backa undan, nu kommer du. Backa undan. Ja, du klarar dig. Vi måste ha med oss... Du kan inte bara lägga din magi. Du måste vänta så att vi kan göra det tillsammans. Så att vi kan få till det tillsammans. Så jag kan frysa här när du är på väg in. Är du med? Och när du lägger din magi, så ska du lägga den på ett sätt där du tror att han kommer att fly. Så att du får med han till exempel, du får med han lite till vänster. Men inte... Men det blir svårt för honom att gå till höger. Backa. Nu tar du creep aggro. Här då, ni andra som tittar, så kan jag försöka att inte ta så mycket experience. Bara vara här nere, så... Om jag vill att min carry ska få mer experience än vad jag har, så att han blir starkare, va? Så håller jag mig lite undan. Behöver inte alls ta all experience här. Snyggt, Maja, kan du... Här då, så att kliva undan. Going ballistic. Får du farm? Får du creeps? Ja, jag tror det. Du har torv? Ja,
har fått level 4. Kan du ta din skilla upp? Den? Men stå inte där och skilla upp. Och stå en prone. Lite grann. Ja, det är bra. Det är jättebra. Nu har den här lanen blivit så att vi, de är rätt så rädda, så de står ganska långt bak. Du måste vara noga när du låst tittar. Mm-hmm. Tryck på stopp emellan, har din gubbe markerad. Spotted. För nu har du fått, nu, det är nu du liksom får tid för att forma. Bara genom att vi håller, jag håller mig här och är redo, är du med? Mm. Listen top. Axe's middle is missing. No way. Trick shot. Så ja. Sniping. Och din gubbe fortsätter att skjuta automatiskt om du inte har tryckt in stopp, så att du vet. Mm. Ska vi göra så här. Missing top. I det här läget så ska vi egentligen stå kvar i den här lägen, men nu ska vi göra någonting annorlunda. Mm-hmm. Så nu, vi tar bort de här creepsen, trycker bort dem. Attack! Så kommer du till mig, kom här. Nu använder jag någonting som heter en smoke. Kom. Nu kommer vi att gå fortare. Och om någon tittar på minimappen så kommer de inte se oss. Men om vi kommer nära någon, då kommer vi att synas direkt. Förstår du? Så det här är ett sätt att röra på sig. Och nu gör vi en gank. Vi ska ta en kill i mitten. Och vi kanske rörde oss dit för att vi tänkte att annars kommer någon att döda oss. Så nu ska vi gå rätt ner till den där bruna. Ser du den där bruna på lilla kartan? Han ska vi döda nu. Eller hon. Använd din Q. Och sen skjuter du på hon. Använd din Q. Skjut på hon. Du måste klicka på henne. På henne. Jag hade gjort det. Klicka på henne när du skjuter. Var det är jag någonstans? Ja, du tappar bort dig själv där. Prova igen. Nu. Alltså, vi har sån otur. Ja, det fick vi, men det kommer kosta dig livet. Ja, det gjorde det. Där, när du kommer in i de där lägena. Jag tappade bort mig själv. Ja, det där är jättevanligt. Det händer även de som är allra. Jag fattar inte alls vart jag tog vägen. Allra bäst på det här spelet, så är det lätt att man gör det. Och då är det bra om du dubbelklickar på ettan direkt, liksom, så att du kommer snabbt tillbaka till dig själv. Men nu är jag här. Ja, nu går du upp igen. TP är topp. B. Kan jag trycka på kartan då? Ja. Oh. Trycka, är du lila? Ja, men skit i mig. Tryck högst upp. Men vadå? Längst upp till vänster. Här? Nej, det är mitten. Här? Ja, där. Nu är vi i ditt torn, så du behöver inte vara så rädd. Oops, det behövde jag vissa. Där står den jävla och försöker döda mig. På en gång. Ja, men jag är med dig. Kom, jag är med dig. Ska jag trycka på min Q? Ja, det kan du. Vi kan njuka om lite grann. Nu gjorde jag också det. Jag måste backa lite grann. Oh, det är bra, bra. Vi backar undan. Oh, jag dör. Nu måste jag äta ett träd. Oh. Jag blir inte jättebra med botarna. Jag fick faktiskt. Vi fick en kill. Men träd kan man äta? Nej, alltså det blir inget bättre av att du äter mer än ett träd, om man säger så. Jag åt mer än ett träd. Ja, då, det enda du gör då är att du ger... Slösa bort. Ja, du slösar. Så nu är jag din support också. Jag kommer att köpa, alltså, köpa dig en pott och ge dig. För med så här lite liv kan vi inte gå upp. Men du kan gå något steg upp. Ställ dig liksom en liten bit bak här och var försiktig. Så att du får din level 6. Missing top. Längre upp du. Into the breach. Jag fick en pott av mig. Kolla lite hårt liv nu. Missing top. Vi tar han, vi tar han, vi tar han, vi tar han. Skjut bara. Yes! Fläskkorv på en. Levererar. Nu kan du skilla din level 6. Hur skriver du? Din ult i det. Den här. Mm. Och vad ligger den på nu då? På R. Allt hänger ihop. Gud, vad vi är. De sitter så på den på det också. Nu ska vi börja slå på det här tornet. Maj, så, det här? Mm. Okay. Men när creepsen dör, då måste vi sluta slå på det. Så
Backa nu. Men nu pushar vi den här waven. Så använd din kudu. Du är jävla snabb alltså, det är sjukt. Legal. Vad du är ju det. Legal. Whoops, nu finns hon. Använd din R, använd din R. Your middle tower has fallen. Backa undan. Där, det var bra, men du fastnade i tornet. Det var därför som du tog så mycket stryk. Alltså, det är okej att dyka under torn. Det är helt okej, men du måste... Bort sen. Yes. Ta mig tillbaka hit igen. Ja, det kan komma. Jag har ingen sån. Då köper du en sån. Vilken var det? Boken? Ja, den är högst upp till vänster i den. Ja, precis. Och sen kan du köpa, vet du vad du kan köpa mer? Köp något som heter Faceboot. Har jag köpt en sån nu? Mm, om du trycker på högnapp, du har köpt två. Oj. Köp något som heter Faceboot. Om du trycker på vänster knapp på de bruna skorna. Och sen så längst ner till höger där, så kommer det upp vilka olika skor det finns. Långt ner till höger. Här? Mm, då tar du dem där, ja. De? Ja. Höger knapp. På dem då, så snyggt. Jag har tagit dem nu. Mm. Så kan du tepa upp. Nu var det på C helt plötsligt. Ja, för det beror på vart du lagt dem i inventoriet. Tepa upp. Upp hit. Mm. Och nu gör du så här. Nu ska jag lära dig någonting. Nu flyttar du de där skorna så att de ligger på tredje plats i inventoriet. De här? Mm. Här? Nej, skorna. De här? Ja. De ligger på tredje plats. Nej, de ligger på femte plats. Alltså så att de ligger på tre... Okej, förlåt. Ja, det gör de. Men de ligger på så att de ligger på trean på tangentbordet. Vart är den då? Det är den första. Där. Om du går nu. Mm. Gå. Så trycker du in trean och går igen. Då kommer du gå fortare. Kan jag alltid gå fortare då? Nej, ja. Så länge som du har den redo så att säga. Och den kan du då trycka på till exempel om du är på väg in och ska slåss med någon. Eller om du blir jagad av någon. Hur går det, Marit? Nu ska vi lösa den här topplanen. Kom igen, nu farmar du. Dessutom får du mer damage, så du kan vara noga. Inte slarva med lastitsen. Du måste sätta lastitsen. Typ på stopp och sen... Står du still tills det är läge och sen skjuter du. Nej, nu trycker du på vänster knapp. Tappar din gubbe. Jätteofta. Ja. Nu kommer de. Tar hon! Kom igen! Nu bara skjuta. Tryck på hög knapp på dem så att du får skjuta på dem. Har jag något där? Jag kom in för långt in i fighten. Så du fastnade på en gubbe där bakom. Jag ser inte ens vad som händer. Nej, jag förstår det. Och det är helt okej. Ser ingenting. Men vi kommer upp igen topp och sen ska vi prova igen. Jag säger bara att det var dåligt vårdat. Det brukar man göra när man spelar med en support. Då säger man att han skött sina ward story. Okej, nu är jag där igen. Nu hade den där C. Var det så? Mm. Och nu trycker jag upp mig hit. Jag sätter en ward bakom tornet nu så vi kommer se lite mer bakom tornet ifall att... Ja, jag följer efter dig, ja. Nej, gör inte. Du kan ta waven. Waven kallar man alltså där creepsen går. Du vill ju skjuta så mycket som möjligt på dem. Så ja, kontroll, fin. Så ja. Slarv. Där, nu tar vi honom. Bra, nu fick du av världen. Och så skjut på henne. Snyggt. Vi fick hon innan du drog. Innan jag drog. Yes, jättebra. Vad är för jävla botar som bara beter sig så här? Nu kan du kolla vad som händer på kartan samtidigt som du... Här? Ja, du kan liksom styra dit och kolla om... Vad som händer. Vadå, så här?
Ja, det fattar inte. Ja, du kan röra dit för att få en upplevelse av vad som händer på kartan. Nu har jag ingen sån där igen. Nej, och nu har du lite skill points som du måste lägga ut också. Dire structures are fortified. Vilken ska jag ta? Jag tycker jag fortsätter ta på Q. Alltså din första skill. Mm. Då gör den mer skada och så. The enemy's top tower has fallen. Och den där ligger på... Jag köpte ingen sån ändå. Nu. Se. Var ska... Vilken färg är du? Var ska jag komma? Upp till mig, det är bra. Ska vi ta det här tornet nu? Vi möter botar som är bättre än oss. Än våra botar, så att vi får jobba på här nu. Nu tar vi bort dem. Vi kan ta de här skiten. Lägg en kul på dem. Lägger med en. Nu måste vi gå och hjälpa laget. Kom, kom. Följ med mig. Nu ser du på kartan att de är i mitten. Och ganska långt fram. Oj jävlar, här kommer det bli tufft alltså. Så det vi ska göra nu, Maja. Vad går du in med? Ta den här. Lite extra guld. Nu ska vi komma från high ground här, det är jättebra. Vi kommer från det mörka läget. Vart är du? Här nedanför. Skynda nu. Här är jag. Så nu använder du din Q här. På de här gubbarna. Jaha. Är det här nere? Ja. Använd din Q. Det var skjuta på. Där dör. Den där måste dö. Bra! Ta hand om din R på den där. Använd R på den där. Bra Marit! Räcker det? Nej! Det räcker inte, men du klarar det. Jättebra. Skitbra. Oj. Du, nu har du lite pengar. Mm. Så tryck på, om du trycker A på backen. A och sen på backen. A och sen på backen. Då skjuter han vidare bara, då behöver du inte bry dig om han. Så då går du hem till affär. Åh, här är han igen! Vadå? Han är i mitten igen nu. Jag kommer in. Har du din R beredd? Den har lång, lång range den. Ja, okej. Okay. Alltså kolla dit. Så ser man kan hitta. Och han är här. Han kommer vara här. Nej, han flydde. Nu gör du så här, min kära hustru. Att du går till shoppen. Vad har man gjort? Du vill inte gå med gubben till shoppen, för det har du en höna som gör. Så skriver du det uppe. M-A-E. Och den där köper du. Har jag köpt den? Och sen längst ner till höger tar du pilen. Vadå? Längst ner till höger tar du pilen. Höger är inte det där, det är höger. Mm. Vad ska jag pilen. Ta? Längst ner till höger tar du pilen. Så stänger du shoppen. Nu kommer du få ett vapen som gör att dina skott kan bli en blixt. Mm-hmm. Och ett tips som jag vill ge dig när du skjuter på folk är att du inte behöver trycka på dem med en gång. Han kommer fortsätta att jaga dem då. Okay. Det känns som att han Det känns som att han stannar och står still. Ja, det gör han. Han måste stanna för att skjuta skottet. Ja, och då känns det som att då springer de ju iväg. Ja, men då är det ett annat sätt du ska röra på. Då ska du röra dig. Kommer de? Ja, backa undan dig igen. Du ska inte vara i fronten. Du är en clean sniper. Du ska vara i bakgrunden. Jag kan vara här och ta ett stryk. Vi kan gå på det här tornet, tror jag. Nu kommer de där. Mm, och din R, den vill du avsluta med. Du vill inte börja med den för att du skjuter så himla hårt. Så du vill skjuta så mycket som möjligt, är du med? Mm. Hur långt når min Q då? Ja, den når långt, så den kan du slänga på dem. Släng den på Sven där som är röd. Oj, nej. Och så skjuter du på honom. Skjut på honom så mycket som du bara kan nu. Kan jag skjuta R? Nej, inte R, den är inte nu. Skjut på honom bara, skjut på honom. Högklicka på honom. Bra, han dog. Han högklicka. The sky despises the look of you. Skjuter med höger. Ja, har inte, är det därför du missar så mycket? Oh shit. Då förstår jag det går så. Du trycker på dem med höger knapp bara. Du behöver inte trycka på någonting annat. Q, vänster och sen höger knapp på dem. Men det är samma som jag går med. Yes. För trycker du på motståndaren så blir det ett skott.
Vad händer om jag trycker på den här vanliga knappen då? Ja, då markerar du den bara och tittar på den gubben. Vad håller du på med nu? Det här är inte tid med nu. Vi ska in i mitten och döda dem här. Vi håller på att förlora det här gamet nu. Nu kan du skilla upp, nu ser du att du har fått skill point i ditt träd där om du vill ha någon av dem. Mm. Vilken du tar? Damage? Ja, ta den nu. Men jag har ingen sån som man flyger med nu. Nej, det behöver du inte ha heller, för de står nästan i våran bas nu. Okej, vi är alldeles här. Okay. Och sen har du inte skillat nu igen, min kära. Jag tar något annat. Of course! När gamet har gått så här långt som man blir att stå tillsammans, då förlorar man väldigt mycket experience. Men det jag har inte så mycket åt det just nu. Skilla upp dina skills, du har plus tecken kvar fortfarande. Du kan fortsätta forma i waven där som är jättebra. Jag är alldeles runt hörnet på dig. Kommer det någon som vill backa nu för du? As you say. Oops. Jag kommer någon där. Yes. Backa undan. Backa undan. Backa undan, bra. Du kan lägga en Q på dem. Kan du lägga en Q utan att gå in i dem? Oj. Fucking hell. Den där Q missade väl. Här bakom är de. Och jag tror han har dött. Han ska precis. Din kamrat har dock inte, så du måste backa undan ordentligt. Jaha, lägg en Q på dem igen. Så backar vi undan. Backa, nej, inte åt det hållet. Den gick åt fel håll. Vet du varför? Jag trycker på den här mina. Ja, det vet jag. Lägg en Q på dem igen, för att alltså, vad gör de här botarna? De är helt hysteriska. Jättebra Q, jättebra Q. Nu kan du skjuta på han, skjut på han. Högerklicka på han. Bra Marit, kill. Har du en R? Jag vet inte. Ser du hon som är låg i mitten? Fick henne. Backa, nu kommer vi för långt fram igen. Backa. Din går bara jättelång range alltså, så du behöver inte gå så långt fram. Nej, inte röra mig! Jag blir galen. Ja, men du gör bra, du gör jättebra jobb. Du gör ett jättebra jobb. Nu ska vi bara, alltså, det här är ett perfekt game att träna på, för det vi måste öva på är att alltså, din gubbe skjuter jättelångt, så du behöver inte gå så nära när du skjuter. Är du med? Mm. Problemet är ju att se vad man gör. Det är inte alls så lätt. Men vi ska lösa det här. Nu ska vi klara den här. Nu ska vi vinna mot de här botarna. Får se, du har 1300 gånger. Nu gör vi så här. Det finns ett item som heter mask av morbid mask heter den. Du kan skriva mask bara. Mask. Bra. Den som heter morbid mask, köp den. Höjlika. Nu kommer du till viss del när du gör skada på motståndarna få tillbaka det i liv. Vad trycker jag på den här nu? Nej. Stäng koppen bara med guldgrampen, precis, så kommer du ut med mig. Bra jobbat. Nu har du köpt ett item som gör att till viss del så kommer den skadan du gör att komma tillbaks till dig som liv. Förstår du vad jag säger nu? Ja. Det betyder att om du skjuter på folk så, så kommer du att få tillbaks liv. Det är bra om du går in. Men den ska vi? Ska vi upp här? Ja, vi kan gå upp och titta. Vi kan försöka ta det här mitttornet faktiskt. Vart är du? Du är här borta. Yes. Ja, nu börjar du få lite koll på det också. Det är snyggt. My spotter guides. Your top tower is under attack. Your top tower has fallen. Ja. Försöka. Eat lead. Nu slår vi ner det här tornet. Det här kommer du kunna slå ner. Kom. Dire structures are fortified. Fick jag inte slå med Q eller? Nej, men med höga knappar. The enemy's middle tower has fallen. Ja, vart gick du framåt? Ja, nej, vänster, kom. Vart då? Här uppåt? Vänster, här är jag.
Your top tower. Kolla på lilla kartan. Vadå, höger? Åh, herregud. Bara gå lite pinga. Your top tower. Här är jag. Kom nu. Of course. Radiant structures are fortified. De följer efter de här jävla dårarna. Ja, då har hon blivit pärlband efter det här. Mm. Prata inte sex i streamen just nu. Åh, här är Sven, Högerklicka han bara. Jättebra, Q först och sen höger på han. På han, inte bredvid han. Du måste trycka på han, min kära fru. Så länge som du trycker så där, så skjuter du inte på han. Men då sköter jag inte nu. Nu har det gått så långt in, älskling. Här är de. Du går alltså, det här är dina motståndare som du går bredvid nu. Men jag vet inte vart jag är. Du får klicka på ettan så vet du vart du är. Jag tar bara bort mig och sen hittar. Lyssna nu. Om du trycker på höger... Det blir för mycket! Om du trycker på höger knapp på backen så går du. Om du trycker på höger knapp på gubben så skjuter du. Så om du klickar så här hela tiden, då kommer du inte skjuta ett skott på han. Då kommer du bara gå runt han. Du måste trycka på gubben med höger knapp. Och sen när du har träffat han en gång, då behöver du inte trycka någon mer. Då har han börjat skjuta, då kommer han att fortsätta göra det. Det är superviktigt. Jag har fortfarande chansen att försvara det här. Det här börjar bli jävligt pinsamt. Kom, nu går vi upp igen. Här löser vi. Annars så kan du trycka A. Your top tower is under attack. Nej, A och sen på backen. För då kommer den att skjuta i alla fall. Nu har vi en gubbe här. Prova att skjuta på han. Your top tower. Nu skjuter jag på honom. Jajamensan, jättebra. Tyvärr har du kommit lite långt in, men vi hoppas att du klarar det. Gå hem och heala upp. Gå hem och heala upp. Heala i basen. Upp. Ja, alltså gå tillbaks till basen och heala dig. Hur healar man? Genom att stå i basen bara så healar du. Jaha. A subscriber. Så rör dig upp topp igen, ska vi göra den här kärringen. Yes. Nu trycker jag på den där plussen. Ja, bra. Rör dig upp topp. Topp, det är uppåt. As you say. Blomtjum, fan, tack så jättemycket. Supertack för donationen idag, du är helt underbar. Nu ska vi göra hon där uppe i morgon. Q. Och sen trycker du på henne. Här kommer du klara nu. På henne med höger knapp. Jag har gjort det. Hon lyfter upp sig själv. Nu skjuter hon igen. Nu, nej, du måste trycka på henne. Jag gör så det. Ja, snyggt. Tryck på henne jättemånga gånger. Ja, men du... Mm. Okej, okay, så här, nu ska jag lära dig någonting. Nu vet jag. Om det bara är en fiende som vi jagar som där. Det fanns inga andra. Då trycker du på A på tangentbordet. Och sen bara rätt framför på backen, vart som helst. Då kommer din gubbe att skjuta på den närmsta fienden hela tiden. Så slipper du jaga henne med attacken. Okej? Okay. Mm. Det funkar inte med att göra en Q. Jo, du kan trycka Q först. På, ja, testa det här nu på de här creepsen. Om du trycker Q på creepsen först. Q? Ja, och sen på creepsen. Och sen A. Nej, du trycker, jaha, du trycker på höger knapp. Q och sen vänster knapp är ju det som gäller. Den. Men du sa ju alldeles nyss att man skulle skjuta på... På höger? Mm, vanliga attacker. Om du trycker på höger knapp på en motståndare, då skjuter den på den. Men, dina spells har du alltid lagt på vänster knapp. Orkar inte. Man måste bestämma vilket man ska skjuta med. Ja, men du kan jobba på båda sätten. Det är det jag brukar säga. Du kan jobba på båda sätten. Vadå, som jag trycker Q, då måste jag trycka på den. Yes. Så här kan du tänka dig. Måste jag skjuta vanligt och trycka på den. Så här kan du tänka dig, Marit, lyssna. Det här är väldigt enkelt. Allting som föregås med en knapptryckning på tangentbordet ska svaras på med en vänsterklickning. Alla gånger du har tryckt någonting på tangentbordet först, då ska du klicka på vänster knapp efteråt. Höger knapp är din genväg. Det är bra när jag inte ens kan höger och vänster. Ja! 180 och 200 har jag nu. Mitt undertryck har sprängt. Jag har blodutgjutning i underlivet.
Jag har Marit strosor på mig för att hänga rena kalsonger. Ja, nu kör vi! Nu kör vi, kom igen nu. Det är faktiskt sant. Jag känner mig nästan inte sexig. Nej. Nu går vi upp här, Marit. Nu ska vi snart... jag vet inte vart jag är. Nej, nu är jag någonstans. Ja, tryck på escape. Fan alltså. Varför kör ni så korta kurspaus? Ja, för att annars måste jag ta mitt liv. Vart där. Är jag på väg? Ska jag hitåt? Mm, kom. Här är jag. Följ med mig, följ med mig. Vart du är? Vart är du? Jag är där du är. Här? Mm, följ med mig. Du ska ju träna på det här med... Åh, kom här. Kom där, woven. Nu kan du prova att trycka på Q och skicka på de där creepsen där till vänster. Till vänster. Alldeles... Till vänster om din gubbe... Där, ja. Efter att trycka Q trycker du A och på backen. Titta, gubben bara fortsätter skjuta. Då behöver du inte oroa dig för att du inte träffar någonting, är du med? Om du trycker höger knapp hela tiden och missar, varje gång du missar en gubbe så går du. Därför är det bättre att trycka A och sen på backen. Nu måste vi gå och försvara basen var han kom. Kom nu. Följ med mig här nu. Jag är med. Oh my god, backa undan från hon. Backa undan. Bra att du har en Q först dock, jävligt snyggt. Kan du lägga en Q till? Utan att gå in här nu. Och sen tar du A och på backen så tar vi hand om dem här nu. Snyggt Marit! Marit! Ja! Woo! Jag vet inte vart jag är någonstans än. Nej, men du kan dubbelklicka på ettan så vet du alltid vart du är. Juggen köpte ut en rage. Nu ska vi krånga till dig igen, kom. Det är hila upp eller? Ja, hila upp. Och sen så tar du upp den här affären igen. Och sen så, det är opererat som mask. Ja. Mm. Det finns något som heter Mask of Madness där under. Hur vi klickar på den. Och nu går vi, vi måste försvara vår bas. Oh shit, de är inne i basen, de tar allt möjligt. Q och sen A på backen. A på backen. Jag går in, vi kör! Bra jobbat! Du fick en double kill. Nej, det var jag som fick en double kill, det gör ingenting. Vi måste komma hit och döda de här creepsen, för annars slår den sönder våran bas. Vilka creeps? Slå på de här... Vart är du? Vagnarna, jag står ju mitt i de här. Slå på vagnarna! Jag vet inte vart vi är. Slå på vagnarna, nej! Det är lugnt. Men återigen, om du inte vet vilken gubbe du ska skjuta på A och sen på backen, för då skjuter din gubbe i alla fall. Annars står ju du bara så här. Tänk dig själv om du är en älgjägare som bara springer runt och inte ens skjuter. Ja, vilken älg ska skjuta på? Jag skjuter inte på någon. Bra, nu har vi, kom tillbaks till basen, ska köpa en sak till. Vadå, kolla, det är A och på backen. Ja, men nu finns det ju ingen motståndare där. Så då går den bara, är du med? Vänta, A och vänster knapp på backen så kommer du inte att gå. A. Mm. Kom tillbaka till basen. Och sen så i affären skriver du YACH. Ta fram affären. YACH. Nej, förlåt. YA räcker. Jag kan inte stå. Den som är högst upp heter Yasha. Köp den. Hur viktigt. Bra. Nu kommer du gå ännu fortare. Skilla upp dina skills för helvete. Jag har sagt åt dig 1000 gånger. Bra. Nu går det lite fortare. Men det hjälper ju inte, för jag vet aldrig vart jag är någonstans. Nu ska du få en riktigt god nyhet. Nu har jag hittat fixat så du har en till knapp att trycka på. Nej. Jo, flytta den röda grejen i ditt inventory. Den. Mm, till den platsen på trean. När du trycker på den. Tre. Ja. Då kan du inte lägga magin mer. Men du skjuter dubbelt så fort. Mm-hmm. Så gissa när du ska lägga den. Marit. Bra! Creep steal, bra. När tror du att du ska lägga den? När tror du att du ska trycka på trean?
någon. Ja, men du kan inte lägga magi efter att du tryckt på den. Aha. Så du vill lägga din Q först. Mm. Och sen trycker du på trean. Och sen A och backen. Ja, jag vet att vi krånglar, men om vi ska vinna det här gamet så måste du ha en mom. Kom nu går vi. Kom boys. Boys. Ja, nu får du vara boys. Jag har trosor på mig. Du kan lika vara en boy. Kom, vi går upp här. Jävlar från Shine, vet jag inte. Så kan du forma de här creepsen så länge. A på backen, A på backen. Ser du, då får du ihop guld. Och det här måste man göra. Vi kan farma här uppe också, kom. Vart då uppe? Farma de här. Vart är det? Här. Norrut. Den här? Ja. Ja, ah, skjut dem där, det blir jättebra. Take this. Vi står för nära dem. Backa undan. Fortsätt skjut. Going ballistic. Snyggt. Är du med på det där? Mm. Jag har hoppat in i ett träd så jag fastnade. Kan du fortsätta farma här? Här. Här under. Spotted. Prova att trycka på trean en gång för att se vad som händer. Nej, inte nu. Nej. De här då? Ja. Tryck på trean och sen trycker jag på dem. Ser du bort och skjuta? Nu kommer de att komma till mitten, Maj. Nu ställer du det här. Bort. Här. Där jag är ungefär. Så ska jag... Oh, vänta här. Vi tar det lugnt. Det här är fan ingen bra ställe att stå på. Oh my god. Här får vi skjuta. A på golvet, A på golvet. Jättebra, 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 jättebra. Nu, det här har vi nu. Bra, nu måste vi gå runt. För annars kommer det här gå åt helvete. Så vi måste komma runt här, Mike. Kom. Åt det hållet, ja, åt det hållet. Där du går nu. Jag vet inte vilket håll du går. Jag kommer komma efter för dig här. Följ med mig, följ med mig. Följ med mig, rätt nedåt, rätt nedåt. Your middle tower is under attack. Your top tower has fallen. De kommer gå in i mitten, så vi måste agera snabbt här nu. Lägg Q. Och sen A på golvet. Q. A på golvet. Q. A på golvet. Och sen trycker du på trean. Tryck på trean. Trean. Såja! Dominating best! To the frozen waste with you. Spot on. Bra! Nu går vi i mitten. Nu måste vi pusha här. För nu har vi har förlorat så jävla mycket mark på detta. Vi måste ta oss någonstans liksom. Your middle barracks has fallen. Snipe hunt. Bra. Skilla upp. Det är ingen jävla lek det här målet alltså. Nej tack. Jag har förstått för länge sedan. Du kan trycka av golvet här så kommer du slå ihjäl allihop. Ser du så fort du rör dem? Mm. Det är när du går runt och tittar på dem som de inte rör. Det var mest det. Alltså det säger du. Vågar vi inte gå fram här eller? Jo, men vi har ingen creep wave med oss. När man inte har liksom creepsen med sig. Vi har också blivit pushade här inne. Vi borde gå hem och stoppa det. Så du. Yes. Jag lurar dig och går ut hit. Fan, medicin. Så ont i bröstet. Mm. Kwangen, hype, du får hype i chatten. Tack så mycket Kwangen. Vad gör vi här hemma? Ja, här borde vi inte vara, jag är här och handlar. Du borde stå... Not yet. Vi tappade fan rax. I'm not ready. Jag tror att vi måste vänta tills de kommer till oss. Och sen får vi pusha ut lanesen. Yeah. Så vi vill slå på de här creepsen hela tiden så vi får hålla borta. Nu står du bara och tittar. Jaha. Fortsätt här neråt. A på golvet. Det är du som är bara en carry, Maj. Du ska vinna det här gamet hos oss nu. Ja, du har mycket mer pengar. Nu ska vi göra så här.
här, kom till basen. Snabbt. Ja, kom till basen snabbt så skriver du. Eller du vet inte, ta upp koppen, Skriv upp det där på Yasha. Mm. Här. Ser du att under den är så att ingenting, Sange och Yasha står där under. Mm. Tryck på den. Bra, nu går du ännu fortare och skjuter ännu hårdare och tål lite mer. Mm-hmm. Yes. Det är jättebra. Ja, frågan är om vi kan vinna det här gamet med. Oh, men vi måste kunna. Vi går upp här nu. Låt juggen vara bort. Vi går upp i alla fall. Kom. Det är bra att ta med den här creepsen först. Helt rätt, helt rätt. Mm-hmm, vart ska vi? Jag funderar på om vi måste ta oss ut på kartan och slåss lite grann. Mm, okej. Okay. Men du ser, vi har förlorat. Eftersom jag har förlorat baracker. Så blir vi in. Alltså, wavesen pushas ju in hela tiden. Som du säger, Bubbles, 1996, tack så jättemycket för subben hörru. Sure is shooting. I'm not ready. Ja, på korvet. Nu. Jag gillar att du går bara rätt fram och bara kör. Ja, exakt. Bra, vi hoppas på att vi får möta någon här snart, jag tror på det här. Nu ska vi se om vi kan. Your middle tower is under attack. Hitta på någonting. Var lite med men var inte för nära. Nu kommer de här jättebra. Släng en kub på dem där. Your middle barracks are under attack. Whoops, inte för långt fram hör du fröken. Inte för långt fram fröken. Ah shit, kan vi köra här? Kör här. Backa undan. Nu tryckte du höger igen. Så du gick in i dem. Du har en magi som skjuter så här långt. Du går fram och så häller krut på dem. Ja men ibland så ska jag trycka A och så ska jag trycka på den ena sidan. Och ibland så ska jag trycka något annat och så ska jag trycka på den andra sidan. Kan det vara fel på spelet tror du? Va? Your Va? Ancient is under attack. Ja, det är fel på spelet! Mm, okej. Okay. Jag tror att vi torskar. Vi gjorde dock ett bra jobb. Gjorde vi. Och nu kan your du... Ancient is under attack. Kan du slänga upp min dator så ska jag ta några saker som kanske de som tittar är mer intresserade av än vad du är, men ändå. Så du kan slå på mitt ord. All right. Lite snack om picks och sånt där som jag vet att det har efterfrågats hur man kan picka när man spelar och sådär. Och det som jag alltid har spelat efter är att man har en regel när man pickar hjältar. Det vill säga att man har ett system som man kan följa så att det inte blir vad som helst. Och Marit ska hjälpa till gärna. Dota, det går ut på vad då Marit? Vinna. Ja, oh, men hur vinner man? Ja, men man får... man dödar eller är i närheten när det dödas. Nej. Så man får pengar ja. Och erfarenhet. Men det handlar om att ta ner den här byggnaden i mitten. Ja, det är det handlar om. Men när jag pickar hjälte eller när jag tänker att man ska picka hjälte så behöver man fundera på några saker. Det ena är om man kan pusha ton tillräckligt bra. Det andra är om man kan vinna teamfights tillräckligt bra. Och det finns flera sätt att vinna games på, men om man har de två i åtanke när man pickar hjältar så kommer man aldrig att hamna helt ute och cykla liksom. För kan man pusha torn så har man den möjligheten. Och kan man inte pusha torn så bra, då måste man ha en möjlighet att hitta fights. Alltså att kunna ta en fight så att motståndarna dör och på det sättet pusha torn. För med vilken lineup som helst kan man pusha torn liksom. Så de två sakerna tycker jag man alltid ska ha med i en lineup när man pickar hjältar. Och det där kan man göra på ett olika sätt. Man kan ju ha ett stort lag som teamfightar och vinner fights och sen pushar man torn. Eller så tänker man mer på lanesen att man har bättre gank. Och då, när jag har varit kapten för lag så har jag alltid frågat mig själv, har vi bättre gank, har vi bättre teamfight eller har vi bättre push? För om vi inte har något utav de sakerna,
då har vi blivit utpickade. Så man måste alltid ha något av de tre sakerna. För annars så måste man spela alltså supermycket bättre än motståndarna. Och det är inte alltid att det är smartaste vägen att gå. För då kanske man är ett bättre lag ändå. Så alltid har man bättre gank, bättre teamfight eller bättre push. Och om man upptäcker efter en stund i en lineup att shit, nu har de jättemycket bra teamfight, då är det oftast smartast att välja något av de andra två routesen in i gamet. Förstår du? Mm. Sen finns en annan sak, och det är early game och late game. Och där måste man ha i åtanke hur lanesen går. Har man tillräckligt bra hjältar i den här lanen så att man kan vinna den tillräckligt, eller i alla fall klara den tillräckligt bra där. Så jag säger att upp historiska perspektiv. Nej, men det här är någonting som gäller ännu idag, så att säga. Vi hade, om man tittar på våran lane top, så hade vi Sniper och Maiden. Och de hade Vengeful och Drow. Mm. Deras lane, jag tycker att deras lane är lika bra som våra. Mm. Vi vann väl inte riktigt än. Vi tabbade och sprang i tornen och sånt. Men det hade kunnat gått. Vadå vi? Ja, jag dog ju först i tornet. Jaha. Ja. Inte mer än så. Alright. Hur ofta spånar runorna? 2, 4, 6. Precis. Vad är det för någonting? Vad kan man få av runorna? Allt möjligt. Olika saker. Jag vet inte. Double damage. Vi har inte pratat om det. Illusions, invis, haste och arcane rune. Hur ska man tänka när man går till dem? Att man ska gå rätt med den där waven som man fortfarande fick sin erfarenhet. Mm. Vilka saker avgör hur mycket erfarenhet man får? Alltså hur mycket man är med där det händer. Just precis. Och det finns en sak till som också avgör hur mycket erfarenhet du och motståndaren får. Vem som dödar vad? Precis, om du kan denia. Man dödar sina egna. Precis. Eller någon annans. Mm. Mm. Snyggt. Men hur... Imorgon ska vi spela med tre riktiga spelare som är med i samma lag. Men hur... Förstår man allt det här om man inte har någon som sitter och berättar det för en? Man har inget liv som man lägger 2000 timmar på att lära sig, helt enkelt. Ja, ah, så du säger det att alla dina kompisar här, alla subsen, de har inget liv. Men man vill inte förstå allting hela tiden. För de har lagt alla de här timmarna. Alltså,